Du lyssnar på Kattstryparen, rum 419 av Stefan Diomnia. Uppläst av mig, Stefan Sauk. Helen ler när hon sitter i bilen på väg till Nacka Forum för att träffa Arne Taxén, som hon inte träffat sen början av sommaren 1991. Sommaren, när han villigt betalade en miljon för hennes tystnad och för bilderna i original som hon tagit på honom då de hade sex. Bilder som han gärna inte ville att hon skulle skicka till hans fru Marianne. Han ifrågasatte varför hon kontaktade honom tidigare idag, men hon rådde honom att infinna sig på plats om en timme, vilket är om tio minuter. Helen kör in i parkeringsgaraget och fortsätter upp till översta planet. Där hittar hon en plats nära ingången till den glasade bron som leder in i köpcentret och ser Arne direkt där han står till synes avslappnad vid det glasade räcket med armbågarna vilande på den kraftiga överliggaren i mahogny. – Hej, Arne! Hur mår du? frågar Helen. Arne vänder sig mot henne med en mörk blick. – Ja, jag mådde alldeles utmärkt under tio år tills du ringde och nu står jag här. Helen ler. – Vad vill du mig? frågar Arne irriterat. – Lugn, inte så hetsigt nu! Jag vill ha någon av dina två pistoler med fulladdat magasin. Du ska leverera pistolen i en av din frus handväskor till mig i morgon klockan 13 på kaféet på våning 3 i enkohuset. Jag bjuder på en kopp kaffe där. Arne ja, ser överraskad ut. Jaha, och vad får du att tro att jag skulle ge dig en av mina pistoler som jag har licens på och dessutom med ett fulladdat magasin? Helen spänner ögonen i honom. Det finns kopior på bilderna, så de kan råka komma fram till din fru om jag vill det. Arne sträcker på sig. Ja du, Helen. Mycket har hunnit hända på drygt tio år, men du är dig precis lik. Falsk, oberäknelig och sjuk. Min fru är döende i cancer. Hon har ett eller två år kvar att leva. Hon vet om mina snesteg med dig och har förlåtit allt sedan länge. Arne skakar på huvudet åt henne och börjar gå sakta bort mot rulltrappan. Men så stannar han tvärt och vänder sig om igen. ”Får jag bara fråga vad du ska ha en fulladdad pistol till?” ”Jag ska skjuta min man och hans älskarinna när de knullar i hans lastbil”, svarar Helen. ”Så nu vet du det?” ”Ja, du är sjukare än jag någonsin trodde var möjligt”, säger Arne och ställer sig i rulltrappan som tar honom ner till nästa våningsplan bort från den sjukaste av alla de horor han under åren betalat för sex.